Nu har du göra med hans majestäts modigaste armé. Haja! Tada! Slottet är säkert. Ers majestät. Ers majestät. Jonas! Jonas! Stanna där. Är jag osynlig eller något? Jag sa stanna! Vi är de läskigaste, mest fruktade, modigaste, mest glamorösa armén bestående av 1000 pirater. Det är det enda som finns kvar av min farfars karta. Skatten. Nordfest! Pirater! Håll igen! Och skägg på tåring och sökt ett jobb åt din volym. Men nu är det bara en dörr och han slängde ut med hans. Vad är det, kapten Bick? Mygga flög in i ögat på mig bara. Ja, jag menar en mycket mindre mygga.